Hur ser läget ut inför Djurgården? Det ser bra ut tycker jag. Vi har kört på bra i veckan, tränat på bra. Var lite lediga där under landslagsuppehållet när Sverige spelade bland annat. Och kunde vila och sen har vi tränat på bra och sprungit rätt mycket på träningarna. Så att det ser bra ut. Det ska bli gött att spela. Vad har det uppehållet betytt för truppen och få lite vila? Det är klart det är bra för att vila, men när vi hade en så pass, vad ska man säga, lite sämre insats mot Halmstad så var det kanske surt att få 2 veckors uppehåll. Då vill man ju spela direkt igen och revanschera sig lite. Så man har fått gått här och stampa lite inne på kamratgården och på planen och riktigt se fram emot de här sista 3 matcherna, för det är då det avgörs. Vi är ju med, så att det är riktigt skoj. John Alvbåge, vad är det för målvakt? John, det är en matchmålvakt. Han är väldigt bra på tända till när det gäller och duktig på att rädda oss när vi behöver han. Och han har hållit 13-14 nollor, så att det är en väldigt bra målvakt. Vad är han för kille i omklädningsrummet? Han är en spjuver, han är rolig, han har nära till skratt och han skämtar mycket. Han har sin speciella Alvbågehumor som är fantastiskt rolig. Så har man, jag sitter ju bredvid han i omklädningsrummet och har suttit där nu i 3 år, så man känner han bra nu och det är en väldigt varm människa. Hur menar du Alvbågehumor? Ja, vad ska man beskriva? Nej, men det är lite så sarkastiskt, ironiskt, lite... Om folk vet vem Will Ferrell är så är det väl den svenska svaret på Will Ferrell om man säger så. Will Ferrell? Ja, jag tycker lite det. Han är också lite sån gubben i lådan, så det kan vi säga. John är väl Sveriges Will Ferrell helt enkelt. Anchorman. Precis, han älskar den filmen också så nu blir han väl glad när jag sa det. Men ja, det är lite så är det.